är jättesena. Good morning. Good morning world. Vi är på väg till simhallen. Vilken dag? God morgon. Det är långfredag. Och ja, vi ska ha lite fart på morgonen. Det är vi åker till Swim Open på tisdag. Och sen börjar tävlingen på torsdag. Så det ska bli kul. Anledningen till att det har stått tomt ett tag. Jag kom till Bergen ungefär en vecka, lite mindre, efter Teneriffa. Och så tog det några dagar och sen blev jag sjuk. Och då var jag faktiskt borta en vecka, tråkigt nog. Och missade även tävlingen, den GP-tävlingen som gick i Kungsbacka. Så därför behövde vi lägga om lite i schemat och sånt. Och jag har varit iväg och tävlat nu i veckan. Och ja, men vi är tillbaka i fas. Och är redo att komma tillbaka. Magen. Morgon, har du mår bra? Absolut, själv då? Bra. Gud, det blir helt immigt på linsen. Många som svettas här inne. Jävla hemskt. Ja. Ah, ja. Kör. God morgon. God morgon. Simmad, ombytt till tävlingsdräkt. Så nu ska vi se om det finns någon speed idag. Detta är den enda, nu har jag inte över några axlarna, men den enda dräkten jag kör i, by the way, nu för tiden. Det är en, det är Arenas, vad heter den? Glide. Arenas Glide. Helrygg. Här blir det inte att filma av er. Ja, ja, ja. Hur syns du att det gick? Jag tycker det gick bra, men fråga Kai. Ja.
skit på mig idag. Bra. Solid. Perfekt. Här kommer tvillingarna. Ja, det var gott. Morgan och Ola-Conny. Hon har syns du det gick idag, Hanna. Tungt. Tungt, hvorfor? Armen är värst som är. Beina då? Bam, ding-ding-ding, I'm hot, ding-ding-ding. Är det far eller är det sen? Spørsmålet är du Morgan eller är du Ola-Conny? Jag är Morgan. Okej, färdig för dagen. Det blir bara ett pass idag. Så det är väldigt skönt. Resten av dagen är helt off. Träningen gick ja, väldigt bra innan vi släpper det. För de som är intresserade på mina gick 28-7, 29-3, 29-4 på mina 3-50. Och sen på Hunningen Broken 29-9 med benen i väggen och 30,4 tillbaks. Och det var start 45. Så ja, nu kan vi lägga dagens träning bakom oss och njuta till nästa imorgon. Idag är det ju långfredag och påsk. Men eftersom att vår kvaltävling, alltså Swim Open, äger rum om mindre än en vecka, så blir det ingen påsk för oss. Nej, men vi ska få en liten middag till Marcus farmor på söndag. Men annars kommer vi bara vara hemma och ladda upp. Så det blir liksom ingen påskmiddag ikväll, utan det blir tacos. Men vi är på bybanan, ska åka in och käka frukost. Look how pretty. Solen skiner. Are you hungry? Mm. Är du? Super. Undrar om det kommer bli i min vlogg så här. Du vet, som när jag kollar på andra vloggar där de har med sina pojkvänner. Och så är de typ obekväma, så går alla såhär bara, och han tycker inte om henne egentligen. Så. Nej, men ja. Vi ska i alla fall käka frukost. Detta är min standard. Ägg, bacon, två mackor, en brunost. Sen visste jag inte vad jag ville ha, så jag tog halva var. Du har redan ätit upp. Ja, superbra. Mm. Och lite en smoothie. Och det är fint att du har blivit att lika brunost. Ja. Som hatet brunost för. Vi är på jakt efter kameran dog, men vi är hemma nu. Kom på när vi gick från frukosten att vi skulle baka en kaka till imorgon, eftersom att det är ju påsk och vår tränare ska på pappaledighet. Men han är laktos, så vi kom på att vi har inget laktosfritt hemma som man kan baka med. Så att vi var 8 butiker för att hitta den här, Philadelphia, och även laktosfritt smör. Men nu har vi det, så att vi ska baka en kaka någon gång under dagen. Ska vi... Måste säga att vi var i 8 butiker för att det var söndagsöppna butiker. Ja, för att det är sån här, Norge är ju lite konstigt då, så att det är ju inga butiker öppna på varken helg eller typ så här röda dagar. Ja, men vi ska städa lite, chilla och sen baka.
trist, så jag tänkte att vi ska börja baka den där kakan. Om den blir ätbar kan vi förhoppningsvis bjuda på den imorgon på träningen, så blir det någon påskfirande. Men har bara tagit det lugnt i typ en och en halv timme. Marcus har pluggat, jag har redigerat lite på den här videon. Det finns ju inte heller så mycket att göra eftersom att allt är stängt och vi ska ändå ta det lugnt i den här perioden vi är i nu. Så ja, det blir en kladdkaka tänker jag, eller en kladdkaksbotten med någon typ av frosting på. If you're around with me, I got a word for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in control in the name of love. Mm. Men det lät jättefake. Mm. Litt mye kaffesmak kanskje. Det var du tyckte det var mycket kaffe. Mm. Ja, okej. Okay. Alla? Jag kände inte ens kaffen. Okej, okay, lite mer kaffe då. Smaksida påskservetterna. Litt påske må vi ha. Ja. Vi håller på att laga tacos. Oj. Vad fint. Nu är vi färdiga med middagen och ska äta vår lilla påskbuffé. Påsketaco! Så det här ska vi äta. Och sen så har vi träning imorgon bitti, så ska jag bara äta påskgodis. Vanlig godis. Vanlig godis. Och nej, men chilla. Kolla på serie, ta det lugnt. Så tack för att ni har kollat. Oj vad äckligt. Men det är gott, det vet vi alla. Men vi ses på Swim Open då.